Tjena Christer! Det är lite nattöppning här. Vi har två stycken Contenders Blasters. Två stycken autografer per box. Men i övrigt så ska det väl bara vara basekort om jag har fått det rätt. Och historiskt så vet jag väl att det har varit så i alla fall. Alright. Ska vi se. Bläddrar igenom basekorten först. Så, då ska vi se. Första är en rookie auto på Ryan Stanton. Och NHL Inc. på Che Genoway. Det var första. Den ska jag vilja kunna toppa. Let's do it, let's do it. Så lägger ni inte samma så är det okej, va? Alright. Vi börjar med Daniel Bong. Rookie Auto. Och Kevin Henderson. NHL Inc. Ja, det var lite roligare. Två Nashville också. Tack, Christer.